Ni kan bara köra in eller så bara få in där lite. Vi kan göra det så ni vill vad vi får lite tid på oss. Kära Björn. Nu hade jag tänkt att jag skulle, hade jag egentligen aldrig tänkt att jag skulle hålla tal, för det är mycket roligare att sjunga. Men i alla fall, det som jag skulle ha sagt om jag skulle ha ett tal hade tagit jättelång tid, för det finns så mycket att säga om dig. Så då var jag lite goda ungdomar om hjälp här. Så nu ska vi hjälpas åt och berätta lite om dig. Fårbonde, biolärare, chef och botanist, skogsarbetare, slaktare, miljöartist, samlare, snickare, fiskare, karotisk, entreprenör, globetrotter, alpinist, eftertänksam, planerande, handbollsspecialist, slarvig, noggrann, impulsiv, optimist, generös, glad kapitalist, motorcyklist, realist, humorist. Ja, sådan är han, den är man, och denna sången är helt sann. Nu ska vi berätta för er. När solen skiner på taket i Svinhult blir Björn så glad, för i tanken blir det fullt av vatten som vänds när solen är fin. Det är Björns melodi och mer ska det bli. Ja, det är så klart, för Björn är detta alldeles uppenbart. Använd rätt energi så världen frisk kan bli. Att ha en hund, ja det ska man vara, och hunden följer gärna lik sin husse bara. Inte så ofta hör man någon av dem skälla, nej både Björn och Fia är så glada och snälla. Åh, jag visste det så, och båda två vill gärna ut i skogen gå. Och när ni går in och genom källan då. Världen ska gå att leva i, måste vi vara rädda om varje litet bi. Detta har Björn tagit fasta på, och bina i Svinhult ska vackra blommor få. Ja, det är så bra för all natur och för människa och djur. Det är också bra för vi vill honung ha. Huvudhjärta hälsa han, hälsa han. Huvudhjärta hälsa han, hälsa han. Huvudhjärta hälsa, hälsa han. Huvudhjärta hälsa han, hälsa han. Åh, 4 år, ja det var då. Han fick så många att förstå. Att man lär det man gör, det är något vi ännu hör. posten i Älmhult har alla något att göra. När breven blir färre finns ju annat att köra. Låneböcker, blommor och mat i paket. Vad hittar man med på? Det är ingen som vet. Åh, ja det är så. Med Björn som chef så får man inte stilla stå. Åh, för han är så på, man måste jobba då. Tallar och björkar, sly eller gran, sågar han lätt, han är skicklig som fan. Om vädret är dåligt, gott eller kallt, att jobba i skogen är det bästa av allt. Jag och ensam blir jag varje helg och varje annan ledig dag. Men om jag drar en tur till barn och barnbarn blir han aldrig sur.
många få är bra att ha. Så hagarna i ängarna får öppna bak. Och vintern hotar lagen och blir överfull. Då får någon stanna ute och närma av sin öl. Nu startar snart en gårdsbutik med ekologiskt lammkött och man kan visa lammet sitt och se hur det blir skött. Han säljer också vitt och svart och ekologiskt lammkött. Från hans fina lamm och får ska inte vara något svek. Lillmärta, stormärta, Tessan, Mette, Märlandra, 802, 214, 93 och många fler. Oj, vad han gillar det. Att läsa många böcker vi gör en klok, men ge inte björnen pocketbok. Glasögon är ingenting som björn vill ha, för då kan man bli tillgång, det är inte bra. Sådan är han, rätt så enig som det händer dock ibland. Att han lyssnar på tips och gör en ändring vips. Och då går det fort, det blir sagt och gjort. Matlagning är ingenting som sambon är så på. Men björn han på sin söndagsluft på. De åker till Råsupet trädgårdsbuffé. Vilken bra idé, en given succé. Åh, ja visst är det. Och här ikväll så får vi alla vara med. Höj med era glas, skål på Björns kalas. Utan glasögon. Det enda jag inte fattade det var liksom att sälja ekologiskt vitt och svart. Ja, just det. Jag säljer svarta skinniga. Jag hade gjort en varselvis, jag var inne kompis och Lotta på jobbet. Då hade jag vänt på det, jag skrev säljer ekologiskt svart. Säljer svart. Så kan du inte ha det så.